Ja, vad har vi fått gjort idag? Vi har varit och jobbat lite grann i Borås. Solen kom fram. Sol! Sol! Vad länge sedan vi hade sol. Härligt, härligt. Sen kom vi hem och hämtade Noah och hans kompis och Melvin, sen åkte vi hem och hela familjen bara umgåtts och käkat och haft det hur trevligt som helst. Nu är barnen på väg att göra ja, det börjar bli lite så här slime. Men blanda kan det luktar bajs. Ja, det gör det faktiskt. Du luktar bajs, det är rakligen. Bajs! Det luktar bajs. Vi är skeptiska du, Anna. Jag vill göra sådär som... Det ska vara något recept här nu, att man, hur man ska göra slime, men som... jag vet inte. Men köp på lite till då. Det där är ju slime. Bara köp på! Nu kan ni nog börja köra med den här gubben. Slime. Du måste röra dig snabbt. Hur håller det? Vill du inte det? Har vi inte det? Nej, jag har trä inne. Vad hemskt, vad det ser slimigt ut. Ja, kolla. Slimigt. Ja, är ni nöjda var med era slime? Melvin, var det värt det? Ja. Va? Var det inte roligt? Det klibbar ju bara. Men jag tycker det var väldigt. Så är det. Det är sånt här man gör på en fredagkväll. Slimy, slimy. Slime. Ja, Anna åkte iväg och färgade håret och jag hängde med barnen i soffan och bara gjorde ingenting. Jag har bara slappat hela kvällen. Sen har jag varit ute nu och gett hästarna vatten och kollat till så att allting. Jag har gett dem lite äpple och lite morot och varit hos getterna och kliat dem en 20-30 minuter. Är vi glada över Hugo Boss killen? Ja. Mm. Gillar du att bli kliad, va? Prada. Yeah. Vad är du tjurig för då? Ha? Ni bara stångas. Mm. Bara stångas hela tiden. Ja, det har varit gott med lite pellets. Bra där, tjejen. Mm. Mm. Varför biter du med? Nej. Det bitas nu. Ja. Åh, det är gott. Det är gott. Du ska bara bli kliad den här tiden, det vill du, va, killen? Jag måste visa er en dag. Prada, hon blir helt bananas, den vita geten, när man kliar henne på magen. Hon alltså, hon blir helt förlamad av kli. Det, hon tycker det är så gött. Så ja, det kanske jag kan visa er imorgon. Men ja, en liten kort vlogg. Som sagt, imorgon blir det traktoråkning och det blir hämta de här pallgafflarna. Så missa inte det, så syns vi imorgon. Ha en underbar fredag natt, så ses vi imorgon.